Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en annan video, video nummer två tror jag, om GeoGebra, ett fiffigt verktyg. Jag tänkte visa här hur man kan använda GeoGebra för att illustrera mattebegrepp för sina elever. Till exempel så tänkte jag, det är väl ett väldigt enkelt exempel egentligen. Y lika med kx plus m. Räta linjer skrivna på formen y lika med kx plus m. Kan jag skriva text där. Räta linjer skrivna på formen y lika med kx plus m. Okay. Det är det jag tänkte visa nu. Ta och flytta ner hit någonstans. Ta och zoomar in lite grann också. Och vad fint det blir. Här tänkte jag börja med att skicka in något som heter en glidare, en slider heter på engelska. Det är lite snyggare namn tycker jag. Där man kan själv få justera k-värde och m-värde. Här, första sliden sätter jag här. Den ska få heta k. Intervall, steglängd och sådär. Jättefint. Verkställ. Ta en till slider. Den får heta m. Och igen, inställningar. Vi kan pilla med om vill det. Eller så kan man högerklicka här och ändra egenskaper om man känner för det. Wow, men nu har jag nog med sliders. Jag tar och flyttar den här så att, nej men, jag flyttar den. Jag vill flöda den. Kom igen då. Kanske den jag ska ha. Nej, jag flyttar utan hållet. Åh, vad knepigt. Det var, jag är rätt säker på att det är den jag ska använda. Men, ja, det får vara. Nu tänkte jag infoga en linje. Jag kan använda verktyg här uppe för att infoga linjer, men det tänker jag inte göra. Jag tänker skriva här nere istället. Y lika med k. Gånger x. Du blir tvungen att skriva ut gånger explicit. Och det är asterisk man använder för det. Plus m. Schmack. Så har vi linje här. Som är liksom beroende av. Ta in parametrar från de här grejerna. Här kan vi då justera. K-värde. Och m-värde. Och se hur den här linjen då ändras. Ganska fiffigt. Om jag får säga det själv. Vi kan pilla på den om man högerklickar. Och ändrar egenskaper för... den här linjen här så kan vi ändra till exempel färg eller tjocklek. Jättetjock. Ser man den här bättre. Sen såg jag en annan video på engelska bara. Man kan skriva så här. Om vi sätter saker inom citat. Y lika med kx plus m. Så här. Sätter vi saker utanför citat. Så här. Aha. Här. Det som står inom citat här. Det är vanlig statisk text. Det som står utanför citaten. Det läses in som variabler. Så här har vi y lika med 0,4x plus. Så bort det här m också. Och skriver m utanför istället. Det jag såg, det hade en plustecken emellan, men det verkar inte behövas, så jag skriver inte det. Okej. Okay. Så kan vi göra den här större kanske. Text. Liten stor blir väl bra. Oj, vad stor den var. Mellan blir bättre. Stäng. Sätter vi den här. Y lika med 0,4x plus 3,1. Så kan vi skicka den här upp och ner. Och då ändras m-värdet och så ändras k-värdet här. Och vi kan som innan zooma in och ut för att liksom anpassa skalan till det vi vill. Kan vara en jättebra grej att liksom göra live med elever på skärm så att man liksom kan se hur den här linjen faktiskt ändras istället för att liksom titta på statiska bilder, så tycker jag det här kan vara ganska nice. Ja, det var det i den här videon. I nästa video så tänkte jag visa ett par andra grejer man kan göra. Tänkte jag visa rätta linjen på en annan form. Skriva in en normal form istället. Men det får vi se där. Jag håller de här videorna så korta som möjligt. Vi ses i en annan video. Hej då!